shot den här. Jag måste... Nej. Inte alls. Det beror på vilken ability. Pölan är... Nej, ni har ingen Heart of the Wild där. Nej, ni kanske inte kör med den förresten. De ska inte heala. Eller va? Nej, men alltså om de... De dör, nej, de men inte på ja. Tankads, kicks. Säger att det är mitt fel, Tim, för att det ser annars. Spikes nej, inte det. Innefejt. Jag ska aldrig skylla på dig. Då vet jag att då är någonting jävligt fel. Gå på spikes. Kicks. Det var upp dead. Ta bort dem. Soka blåbär. Kicks. Släpp oss. Släpp oss, ja. Kicks och stuns. Soka. Ja, det är solo. Hitta safe zone. Släpp oss. Jag får vara jätteförsiktig. Auto-attacka inte. Healer slå inte. Det är lång tid kvar på den här fortfarande. Fortfarande tid kvar. Så nu. Konstruera en boss här dåligt. Det är helt fantastiskt. Döda ingenting här uppe än. Chilla. Inte en massa coola. Kan döda här uppe. Döda nu. Det är som beställt alltså. Bra jobbat. Tankads, kicks och stuns. Silence. Spikes kommer om 5. De ska upp till blå marker. Kicks. Spikes upp till blåa som kommer nu. Upp med spikesen. Till blå. De här kan vi ha Starfall på, men vi swapar inte till dem aktivt. I år, kicka och stunna, soka bäven. Blåbär. Ta hand om Devoted. Kom in till bossen. Snart smäller det. Eller går ut nu. Ut med cirklar. Kicks och stuns. Går igenom kicks. Då är det igenom kick. Stun eller stärka. Och MD här. Oj, vad många som var inne där. Hitta safe spot. Ska face om 22 sekunder.
facea ganska snart. Det är 8 sekunder. Chilla. 5 sekunder. Han ska vara i casten när vi dödar honom. Så, kan jag döda. All right, facear vi. Kicks. Ingenting får dö här uppe än. Vi börjar chilla lite. Uppe får dö. Ja. Nu får du dö här uppe. Pressa honom. Tank adds. Se till att stunna det här och kicka. Stunna och kicka. En dålig cirkel här nu. Spikes är längst upp i blå. Längst upp i blå. De här får vi inte starfalla. Längst upp i blå. Inga starfalls. Det är på sekunden på de här healing gullansna. Stuns och kicks. Inga starfalls. Behöver inte boomisen här om det betyder att starfall går på dem. Kicks. Bobbar. 10 sekunder för spikes. Personals här. Kicks. Källa ner den. Kicks. Shit, det går igen. Kicks. In på Marshy. MD här. Hitta safe spot. Om 20 ska vi facea. Ska vi facea. Chill. Om 5 ska vi facea. Så. Om 10 kan det dö här uppe. Pressa honom. Jag fuckar min kick på 1 på kryss. Vi kan döda. Ha honom på kryss. All right. Stack upp. BL. Första är soak. Inte de som har varit nere. Du står på nis. Solo. Har du nej, solo? Jag kommer dö. Men jag har varit nere. Vi har rest. Lägg den. Innevärt kurv. Du måste röra redax, så är resten. Där är solo. Dö, Tim. Dö, Tim. Akta frontals. Bara kicka. Oh, jag ska mot den. Kryss, kan du kicka kryss, tack. Där är suicide. Bra. Bra jobbat, boys. Jättekul att se. Nej, men varför får jag loot? Varför suger det här spelet? Varför får jag loot? Jag vill ha diarré av. Varför får inte jag loot? Varför får jag den sämsta jävla...